Hej, Niklas här på racketspecialisten. Idag tänkte jag gå igenom och presentera ASICs nya tennisskor i deras nya line helt enkelt. Här har vi som så att ASICs har velat hälta upp det lite som så att de har några skor som tillhör kategorin All Court och några skor som tillhör kategorin Baseline. Det vill säga All Court menar jag då inte alltså att man kan spela på andra underlag, utan det handlar mer om vilken typ av spelare du är på banan. Jag tänkte börja lite med att prata ut om de som kallas för All Court, som då menas med att du är en spelare som trivs att ligga vid baslinjen och kontringsspela, men du är även en spelare som när tillfället ges försöker söka dig till nät och gå fram och slå de där lite mer avgörande slagen. Kollar på baseline-serien däremot så är det mer en spelare som då ligger någon steg bakom baslinjen och ligger och kontringsspelar väldigt mycket och inte söker så mycket framåt i det offensiva. Men som sagt, vi börjar kika lite på den så kallade All Court-serien. Och där kan vi börja med att kolla på Game 8. Då har du Game 8 som är deras som man säger, enklaste sko i den här serien. Det är en sko som är väldigt, väldigt lätt och smidig. Vi har en helt okej stabilitet, det är ändå en tennissko. Men den är relativt mjuk, så inte alltför vridstyv. Det gör ju då att den passar dig som kanske är lite lättare. Eller som bara trivs med en sko då, som är lite nättare och smidigare på foten och inte känner att du behöver den där riktiga stabiliteten. Just då den ligger i den här All Court-kategorin så bygger den ju då mycket på att du ska vara snabb framåt, kunna förflytta dig väldigt mycket, både i djupled. Och som sagt var så tummar man då lite på den här stabiliteten ute i hörnerna. Det är en sko som kommer med en gel-dämpning undan till. Så helt okej dämpning på skon. Men som sagt var i övrigt väldigt nätt och smidig sko. Så spelar du väldigt mycket och behöver lite mer stabilitet, kanske inte bästa valet. Kollar vi vidare lite sen så har vi nästa sko i den här serien som är Court Speed FF. Det är en sko då som man går upp lite i kvalitet. Den blir lite bättre dämpad tack vare att man tar in då Flight Foam, som är då ASICs dämpningssystem som bygger mycket på att skon ska vara så lätt som möjligt, men du ska ändå ha en väldigt bra dämpning. Man gör den också lite mer stabilare. Så här är ett steg uppåt i dig som kanske tävlingsspelar lite mer, som vill ha en lite bättre sko. Så får du helt klart ut lite mer av stabiliteten och dämpningen i Court Speed. Kollar vi vidare utöver det då, så har vi egentligen storebron till Court Speed FF. Och då har vi Speed FF 2. Det är en sko som har varit en väldigt, väldigt populär sko under många, många år hos oss på Rackspecialisten. Också en sko som jag själv har spelat med väldigt mycket. Framförallt för några år sedan jag tävlade mer inom tennis. Väldigt, väldigt nätt och smidig sko. Som sagt, vad då bygger mycket på att du är en spelare som rör dig över hela delen av banan. Och gillar att kliva fram och trycka på bollen och gå lite mer på offensiven. Det som har gjort på den här skon då är att man har lite mer teknologi i den. För första har du då också här en flight foam dämpning i skon. Du har gjort den lite mer vridstyv tack vare det som de nämner då, förlåt lite svårt att uttala bara, twist rust kallar de det för. Som det är, om man kollar under skon så har man gjort en förstärkning. Och det här gör ju att ändå, även om det är en väldigt nätt och smidig sko som bygger mycket på snabbhet och att du ska ha kvick på banan, så har man gjort den lite mer vridstyv så att även om du är ute i hörnerna så kommer du känna dig ganska säker med den här dojen. Kollar vi även lite så har de det som de nämner för Dyna Wrap som finns då, man säger, längst ner har de valt att lägga det. Och där är som, vad ska man säga, en typ av snöre som går då från sulan och så upp över skon på det sättet. Där har man valt att lägga ganska långt ner på den här skon just för att den typen av spelare som kör med den här skon är ganska mycket uppe på tå och då vill ha stabiliteten just då precis i det segmentet där. Utöver det så tycker jag också att de har gjort den lite mer stabil om man ser jämfört med Court Speeden. Så helt klart en uppgradering om du vill känna dig lite mer säker på banan men ändå vill ha en sko då som är väldigt snabb och kvick. Kan vi säga så att alla de här modellerna kommer ju då både som clay och som All Court som man kallar det för. Och som sagt, med All Court då menar jag såklart att man inte passar som bäst för att spela inomhus på plexipave eller hard court underlag då. Annars är det då skon som heter clay på vår hemsida. Det var egentligen allting om All Court-serien. Sen har vi då nästa serie som är Baseline. Baseline då, som jag sa tidigare, bygger väldigt mycket mer på stabilitet och vridstyvhet och så att du ska känna dig säker, framförallt när du är pressad långt ut i sidorna bakom baslinjen. Det här är ju också då, tack vare det här, en sko som passar väldigt mycket för dig som generellt sett lägger väldigt mycket fokus på just stabilitet och vill vara väldigt försiktig mot dina fötter. Om vi börjar kika lite på den som är den enklaste modellen i serien så har vi då Dedicate.
Dedicate är då en sko som den är absolut mer vidstyrd om man kollar på den billigaste skon ifrån den serien vi snackade om tidigare då, Game-skon. Men däremot så är det fortfarande en liten billigare och enklare sko som har då gel-dämpningen, så en helt okej dämpning i skon. Men generellt sett bara då en lite mer stabil sko jämfört med Game 8 där, om man då vill komma undan lite billigare. Men fortfarande en sko som inte alls tycker jag ger de här riktiga stabilitetsaspekterna då som de övriga skorna gör, som vi kommer kika på vidare nu. Går vidare efter det då, så har vi då den som heter Challenger 12. Det här är en sko då som man går upp väldigt mycket tycker jag i då form av stabilitet och vidstyrdhet ifrån Dedicaten. Det är en sko som trots dess stabilitet tycker att den känns ganska nätt och smidig på foten. Den är också lite bredare i passformen jämfört med de andra skorna som man kikar på här, vilket kan vara väldigt bra att ha i åtanke. Den här skon är ju då för dig som vill ha lite mer stabilitet, känner dig tryggare på banan och känner då helt enkelt att du vill betala lite mer än den här billigaste Dedicaten, men vill komma lite lindrare undan än storbron till den här som är då Resolution 8. Och Resolution 8 är ju tillsammans med Speed FF, deras absoluta flaggskepp. Resolution 8 är en väldigt, väldigt populär sko om man kollar på touren och bland tävlingsspelare där ute. Som inte har någon kontrakt eller så är det väldigt många som landar i just Resolution 8. Det är mycket då för att om du spelar på en ganska hög nivå så krävs det väldigt mycket i form av stabilitet. Så att du verkligen kan känna dig säker vid en maximal löpning ut då du glider och då ska försöka hitta den här fina vidstyrheten i skon då. Det man har gjort på den här skon då, som är lite speciellt mot de här lite billigare alternativen, är framförallt som jag tycker är en väldigt stor grej är Dynawall som de kallar den för. Det här är då en förstärkning som vi ser precis över själva sulan här. Och den är då gjord på utsidan av skon just för att det är ju det momentet där du springer ut på till exempel en fåran och ska då stabilisera dig. Så hjälper den till väldigt mycket så att du inte vickar över utan håller stabiliteten och snabbt kan komma in i banan igen. Kollar du vidare lite så har ju de också där Dynawrap. Men då har man valt att lägga den lite högre upp på skon. Just för att här menar man på att den här typen av spelare kanske inte jobbar lika mycket djupled. Utan som sagt då lite mer sida till sida. Och då vill man ha stabiliteten lite högre upp då det inte så ofta är kanske på tå på det sättet. Så där gör ju då att den blir också då lite mer stabil i sin helhet. Här lägger man också in Flight Foam som dämpning i skon. Tillsammans med gel-dämpningen. Så en väldigt, väldigt påkostad sko som jag absolut kan rekommendera. Det kan väl sägas också att alla de här skorna som jag pratat om nu i den här baseline-serien har då en, vad ska man säga, du har ingen upphöjnad då i själva hålfoten här. Utan de är relativt raka. Och där ska du göra att du får mer kontakt med marken. Känner dig mer stabil på banan. Till skillnad från då den här all-court-serien där du har en liten upplyftning och som då gör att du blir snabbare och kvickare och lättare kan hålla dig på fötter. Eller på tårna menar jag. Men klockrent val om du vill ha den här lite mer stabila känslan i en sko som jag ändå tycker kramar om ganska fint och känns inte allt för klumpig på foten utan jättefin sko. Det här var då de skorna som finns i de båda serierna all-court och i baseline. Sen har jag också i sig en absolut toppsko. Som vi har då i Court FF. Det här är en sko som Novak Djokovic spelar med på touren. Väldigt, väldigt, väldigt påkostad sko. Där ASICS själva då lägger fram den som att den ska vara lite av båda delarna. Så är du en spelare som inte riktigt vet om du är lite mer en baseline-spelare. Eller den här all-court-spelaren som jobbar mycket djupled. Du kanske känner lite mer att du vill ha det bästa av båda världarna så att säga. Då har man tagit fram Court-speeden då. Court FF, förlåt. Som då är deras absolut mest påkostade sko. Som då ska göra lite av båda. De har alltså tagit teknologier ifrån både All Court-serien och ifrån baslinjeserien då. För att på så sätt få en väldigt fin påkostad sko som absolut kan rekommenderas för dig som bara nöjer dig med det absolut bästa. Summa summarum, jättetrevliga skor. Jag som sagt var själv spelat med ASICS under väldigt lång tid. Jag känner att Speed FF och Resolution 8 är ju två favoriter som trots att de kostar lite mer är väldigt, väldigt populära. Både på touren bland tävlingsspelare men också bland er motionärer som helt enkelt vill värna lite mer om fötterna och tänka till lite på att det är faktiskt väldigt viktigt. Inte bara vilket racket man spelar med utan såklart också vad det är för skor man har på fötterna och är lite rädd om kroppen helt enkelt.
Men jättekul att få testa skorna här. Jag testade som sagt var, kanske inte sagt, men testade Resolution, testade Speed FF här idag. Och jag personligen lutar lite mer åt Speed FF-skon för att jag gillar att känna mig lite kvickare på banan. Utan att jag tycker att den blir på något sätt ostabil. Men tack ASICS för att vi fick testa de här dojorna idag. Och hoppas att ni kan hitta någonting i sortimentet som passar just dig bäst.